Newton 35 behandlar allting om massa, alltså gram, kilogram, hektogram, milligram och hektogram igen och kilogram. Så om ni kommer ihåg så har vi kilogram här. Har vi hektogram här och det finns inget där. Sen har vi gram och sen har vi inget där och sen har vi milligram. Så är det. Vi har ingen decigram, vi har ingen centigram. Det är därför det ser ut så. Okay? Men gram, vi pratar om nu. Massa. Så i Önö är 300 gram. Skulle omvandla den till kilogram. Som ni ser här, vi har gram där. Där är kilogram. Vi ska till vänster, så dividerar vi 300 dividerat med 1000. Det är kilo betyder 1000 gånger större än gram. Så det vi dividerar med 1000. Det blir 0,3. Så i rutan skulle det stå 0,3. Vi tittar på B. Vad säger B? 400 gram. Är lika med. Det här är till hektogram. Nej, jag trodde det skulle vara i kilogram igen. Hektogram. Så gram, det finns inget där, men vi har hekto där. Det är två steg, eller två gånger 10. Två stycken 10 gånger med varandra. Förlåt. Det blir det 100 då. Så vi dividerar 400 med 100. Så får vi 4 hekto i rutan. C. Så har vi 50 milligram. Skulle omvandla den till gram. Så milligram till gram. Det är fortfarande till vänster, men det är tre steg. Milligram betyder att det är 1000 gånger mindre än gram. Så vi har 50 milligram. Vi ska dit. Så vi ska dividera fortfarande med 1000. Så har vi 3 gånger 1, 2, 3, 0,05. Så den som skulle stå i rutan är 0,05. D. 70 hektogram. Jag skulle omvandla den till kilogram. Så hekto till kilo. Det är bara ett steg. Så 70 dividerat med 10 så får vi 7. Det ska vara 7 som ska stå i rutan.